Welcome to my channel. Idag ska vi göra en sun wall decoration, en solväggdekoration. Det är samma mönster som till mug rug som jag gjort förut. Och mönstret till mug rug lägger jag upp i det här hörnet så du lätt kan hitta det mönstret. Mönstret är samma som till mug rug, bara att vi lägger till den här upphängningen och gör den i en färg som passar för en sol. Men jag ska göra lite på mönstret i det här klippet också så att du förstår. Så vi börjar med en magisk cirkel och 6 stycken fasta maskor. I den. 6 stycken. Nu ska vi göra 2 stycken i varje så att vi får 12 stycken fasta maskor. Så i varje så gör vi 2 stycken. Två stycken i varje tills vi får 12. Nästa varv så ska vi göra 1, 2 i nästa, 1, 2 i nästa, hela varvet tills vi får 18 stycken. Så vi ska göra 1 och sen 2 stycken i nästa tills vi får 18 stycken. Nu ska vi göra 2 stycken och 2 i nästa. Så vi gör 1, 2 och så 2 stycken i nästa. Vi gör 2 och så 2 stycken i nästa. Hela varvet tills du får 24 stycken. Nu ska vi göra 3 stycken och 2 i nästa tills vi får 30 stycken. 1, 2, 3 och så 2 stycken i nästa. Hela varvet runt. Nästa varv är 4 stycken fasta maskor och så 2 i nästa tills det blir 36. Så vi ska göra 4 stycken. Och så 2 stycken i nästa. Hela varvet runt. Nästa varv är 5 stycken och så 2 i nästa. Hela varvet runt tills du får 42 stycken. Nästa varv är 6 stycken och så 2 i nästa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så 2 stycken i nästa. Hela varvet tills du får 48. Nästa varv är 7 stycken och så 2 i nästa. 2, 3 och så 2 i nästa. Nästa varv är 8 stycken, 2 i nästa tills det blir 60. Och sen är det 9, 2 i nästa tills du får 66. Jag är på mitt sista varv här med 9 och så 2 i nästa tills vi har 66. Och sen ska vi göra ett varv med fasta masker med en i varje. Så jag är på mitt sista med ökningar. Så jag ska göra 9 stycken. Åtta, nio, så 2 i nästa. Nu för att få den lite mer rundare och finare så ska vi göra ett varv med fasta maskor. Så 1 stycken, 1 i varje. Hela vägen. Så 1 i varje runt om hela. Nu ska vi göra de här fransarna.
tar vi runt två fingrar. Gör så här. Och så blir det ju en sån här på varje maska, så det blir 60 stycken såna här på hela, 66 stycken. Så du behöver 66 stycken fransar. Då tar du den på mitten. Sticker in. Drar igenom. Drar igenom. Så du behöver 66 stycken sådana här fransar. Det är nästan det roliga på dekorationen, att göra fransarna. Så gör du så runt hela, så att du får en sol. Nu är det den här upphängningen. Och då tog jag en annan färg. Och så gjorde jag 85 stycken lösa maskor. Du får göra den längd du vill ha. Jag gjorde 85 luftmaskor. Så gör så långt du vill ha. Jag gjorde 85. Så luftmaskor så här. Tills du får den längd som du vill ha. Vad du tycker är lagom. Jag gjorde 85. Jag tänkte ha den här dekorationen på väggen. Och sen göra en måne också. Och så lite stjärnor som kan hänga. Inne i barnrummet tänkte jag. Så du gör så här, så många maskor som du vill ha. Nu ska vi göra de här ändarna. Som ska vara på båda sidor av den där kedjan som du gjorde. Då är det samma sätt som förut. På samma sätt. Tre stycken den här gången. Och sen sticker vi in i den första. Igenom. Och så igenom. Så klipper du lagom längd. Så, och sen syr vi fast. Vart du tycker det är lagom. Hoppas jag ser dig i nästa video.